Äntligen får vi återigen följa ett härligt gäng 65-plussare i jakten på den stora kärleken. I säsong 2 av SVT:s Hotell Romantik har några kärleksstörstande män och kvinnor packat sina väskor för ett romantiskt äventyr i Portugal. En av dem som fångat tittarnas uppmärksamhet är Sven-Erik Sjögren. Redan efter första avsnitten står det klart att han gärna skojar till det lite extra, inte är rädd för att ta plats och har lätt för att bjuda på sig själv. Bland annat gled han under en middag in i så kallad mankini och chockade övriga deltagare en aning. Jag tycker det är jättefräckt, säger han i programmet. Övriga deltagare var dock något förvirrade av hans klädval. Vill han chocka oss? Vad vill han göra? Alltså, ska han se ut så här eller är det en plojgrej som han går och klär på sig? Jag förstod inte riktigt vad han var ute efter. Jag tyckte det var genant, säger Diana i en synk. I en intervju med Expressen har Sven-Erik berättat att han gärna visar upp sin kropp som han anser är i god form. Jag är lite stolt och lite kaxig och så är det så att jag har skött mitt liv. Jag har tränat och hållit mig i form hela livet och då kan jag ta på mig en sån och se tämligen fräck ut. Ur kvinnor i min åldersperspektiv så är jag säkert en jävla läckerbit att titta på i den mankinin, eller hur? Han berättar då även om anledningen till att han sökte till programmet. För det första vill jag roa min omgivning. Och så vill jag faktiskt tala om för svenska folket hur jävla roligt man har fast man har fyllt 72. Så har jag kommit till den åldern då jag vågar bjuda på mig själv, säger han till tidningen. Enligt Sven-Erik var det vännerna som övertalade honom att söka, och han beskriver att ingen i hans närhet blivit speciellt överraskad över att se honom i rutan. Jag är en otroligt positiv, vältränad, snygg kille och så vidare. Jag älskar livet något otroligt. Jag lever i en rosa bubbla, säger han till Aftonbladet.